Tjena där, välkomna till Forza Horizon 3. Idag har vi en blå prick på kartan. Ni vet, jag tror det här är vad det betyder, att jag gissar på att det betyder, och det betyder någonting kul. Det är att någon av de här rackabajsarna, antagligen är Pagani där framme sitter jag på, är en bounty driver tar. Vi låste upp dem i förra avsnittet med, så att det är kul att vi får en avsnitt efter. Man tittar på att man måste ha 3 år för att få. Nej, han är snabb. Du, Mac, Lamborghini, kan du... Okej, kom ikapp, kom ikapp. Vi har vår Ferrari. Vår nylackade Ferrari. Rest in peace, Pagani. Det vi ska göra, det här Pagani sondan, chinken, i en mördar bounty drive tar. Alltså en bounty som... En bounty, alltså vi får klara vinna den här snubben i ett head-to-head race med honom på nu. Så får vi feta stålar, riktigt feta stålar. Så att vi vill ju gärna göra det. Men hej då kompis, hör det bra? Åh jäklar! Åh jäklar, vad toppfart vi har på vår bil alltså. Vi är typ strax uppe i 3. Hallå hörni! Åh jäklar! Oh my god, vad hände? Hur snabb är vår bil? Jag vet att den här bilen vi har är snabb. Vi fick 34 papp. Vi är 400 000. Ska vi göra det? Jag tror vi ska göra det. Och ni tror nog inte vad vi ska göra, men vi ska köpa en Lamborghini. På riktigt, ta Lock New Street Racers, coolt, men... Okej, så det här som händer för. Det är så här driver tar syns ju att köra lite här och där. Alla andra spelare, alltså såhär spelare man ser, typ den här snubben, han kan man racea mot. Man ska coola Ford GT jäkla sinne. Vi skulle kunna racea mot honom och liksom få lite pengar för att vinna. Men sen finns också sådana som är så här svåra driver tar och har typ såhär bounties på sig. Och det är de här rackarna som typ han körde mot. Och vi har fått så att man ser det på kartan med så här blå ring för att vi tog den uppgraderingen. Vilket är asnice. Så vi tog det förra avsnittet, kostade en skill point bara, så inte så jättemycket. Och då såg vi nu vår första sådana driver tar mocka film här, så att... Bra grejer! Och vi vann så hårt! Det känns fett nice. Jag tänker att vi ska köpa Lamborghini. Jag tänker det alltså. För att fira att den här Ferrari inte blir snabbast som någonsin hänt Forza Horizon 3 och det lagt till där, så tänker jag att vi köper en nice... En nice Lamborghini. Vi har ju pratat, åh gud vad fin man har lanternor. Eller alla lyktorna. Att vi har ju pratat om att köpa en Lambo fett länge, en Aventador alltså. Aventador, så att vi kör. Alltså vi är 400 000, jag tror det räcker va? Den kostar 300 va? Eller vad kostar det? Jag tror det kostar typ så. Vi kör hörni, en Aventador. Fattar vad det är, vår första Lambo. Vi måste köra, den här då. Forza Vista va? Nej, jag skojar bara, jag tryckte fel. Det är här, vänster. Vi tar view all, så sorterar vi bara efter eld. Vi tar manufacturer. Jaha, men filter, kan vi inte bara... Eller vi kan bara trycka oss dit. Vi trycker oss till eld hörni. Vi kommer att se Lamborghini som dyker upp. Här då, här har vi Lamborghini. Okej, okay. Här är KTM. Det är Lamborghini, 174 000 för en Diablo. Jag vet inte om jag behöver prata om, jag har 1,3 mille. Åh, en Contouch kostar bara 200. En miljon, okej. Okej. Jag ser Aventadorerna till höger. 310, vi har råd med den. Vi ska. Annars ska vi spara upp till en LP750. Behöver vi spara upp till några tusen till alltså. Vi kan köpa det här senare liksom. Aventador är så jäkla fin. Och en Chantanar kostar 2 mille, jäkla. Vi har råd med hur det kan för sig. Men ni har vi inte, jag ska inte prata om. Nej, vi kör nog inte då. Vi kör inte då när vi hur det kan. Vi kan köra hur det kan senare. Vi kör storebror så du vet. Nej, jag är taggad. Vänta då. Vilken jäkla car shop gör. Vi ska kolla för designs. Cool Batmobil. Åh, det var cool med sån Liberty Walk. För att passa varandra, Liberty Walk Ferrari. Åh, den har så himla svart och guldigt alltså. Den var inte så tokig heller. Cartman Fatboy. Jag tror när vi ska köra, den här är typ rätt snygg. Jag tror vi ska köra rätt från liknande, coolt. Vi köper en vanlig färg alltså. Jag tänker typ orange är ju nice, alltså det går inte att gå fel. Och den här är snygg, en matta. Nu är det såhär även sån feeling, men vi kör på orange. Det är ingen snack om saker. 310 000, let's go. 310 000, alltså det är värt. Det är en Lamborghini jag väntar på, vi har pratat om. Det här är perfekto men. Vi kör. Jag är taggad. Hur ska vi hoppas vi kan uppgradera den här rackaren. Vi kan det va? Vi kan göra det, är en upgrade hero tror jag. Jag för mig att det är det. Det finns inte många upgrade heroes i Horizon 3 tyvärr, men här är en av dem va? 90% säker på att det är det alltså. Okej, okay, vi... Vart är det man uppgraderar? Är det här man...
Oh my god, det finns body kit. Åh, jävlar! Oh my god, ja! Det är Liberty Walk dessutom. Alltså, det är för bra! Jäklar, vilken biffis! Vilken biffis som blir debadgad också. Oh my god, yes, vi kör. Vad gott, 30 000, det är bara kör. Vi har 100 000 pimp om det här för. Anti-rollbars. Why the fork not? Roll cage, vi kör. Okej. Back, då tar vi continue working. Kan vi göra det? Eller kommer vi? Eller kommer vi? Vi måste installa. Okej, vi gör det då. Nice, buy with 34 000. Vi kör 30 000 body kit. Asså, nice. Vad skit med Liberty Walks body kit. Hur soft och helst det. Men vad annat vill vi göra? Jag tänker det vore nice att strålkastar kan man... Åh, vad snygg den här bilen är! Jag älskar det. Jag älskar det så mycket den här bilen. Men jag vill sätta på coola sån här däck som en sån typ Liberty Walk bara någonting. Okej. Okay. Jag känner att det behövs. Fälgen är så jäkla snygg med just däcken här. Så vart är man... Vart är det tire compound? Det här va? Har de... Alltså jag som... Är det jag som glömmer bort hur man gör för att sätta på såna däckmockafjong? Eller vad är det som... race spring såklart. Front tire width. Rim style. Nej, det är inte... Det här är bara fälgen. Jag vill ändra däcksaten alltså. Typ som man gör i... Får man inte se så här preview på fälgen? Typ som man gör i... Ja, vi måste... Ja, vi vet inte. Men typ som man gör typ så här Need for Speed, ni vet. Och det kostar 12 000. Jag vet inte ens vad vi har gjort då någonting. Ja, hur var det man ändrar om däcken? Vart är det man gör det någonstans? Vi har ju det på vår Ferrari. Då har vi ju skitcoola Ferrari Liberty Walk-däck liksom. Hur får man såna på sin Lambo-dambo? Det är frågan. Det är det vi har kollat på när jag kommer. Hur är det man gjorde det? Hur är det man gör? Jag kommer inte ihåg alltså. På riktigt då. Det här saving-systemet man pimpar bilar för. Alltså, det är så jäkla jobbigt. Varför måste man hela tiden savea så fort man gör? Kan man inte bara liksom... Kolla det här! Det är ett hållbart system. Det tar så här lång tid att uppgradera sina fälgar och däck. Liksom. Det är så här... Kom igen! Bara så här, skynda! Skynda! Jag menar typ så här GTA, då är ju också att man köper det första man väljer någonting så köper man liksom. Men det är bara... Ja, ja men vi syns om 3 år. Fyra kanske. Alltså vad händer? Kan man backa? Det står bara do not turn off your computer. Jag kan inte göra något. Jag sitter 5 minuter. Forza. Jag gillar spel men kom igen liksom. Man bara, jag ser ju spelet spelas där bakom. Kan man? Jag vet inte sitta längre. Kom igen Forza. Måste ju kutta datorn eller någonting. Vad är det här? Kom igen. Jag vill spela. Vi har precis köpt en Lamborghini liksom. Kom igen då. Kom igen. Ladda. Snälla. Hej, vi är tillbaka i Forza. Alltså jag var tvungen att starta om den här skiten. Det jag dock undrar, som jag tror jag såg det. Men... Nej, jag tror det såg ut som vi hade på... Vita. Oh my god, vi har det! Hur då? Hur fick vi det? Ser ni? Vi har vit text på fälgarna. Hur händer det? Vi pimpar bilen. Spelet slutar sig vara allt kraschar. Och på grund av det så får vi vit text på våra fälgar. Eller på vår däck. Alltså det är bara bästa som hänt hörni. Bodykit presets, det är det vi har ju. Åh jäklar, vänta vad är det här? Det finns bodykit presets alltså. Vi ska sätta på en stor spoiler, men här har de ju fixat det åt den. Coolt, custom upgrade i alla fall. Vi kör det. Tryck att man får för exempel, we want to focus on grip new tires. Jaha, nej vi tar auto upgrade, jag skojar bara, vi ska inte vara så. Vi kör auto upgrade, vad kostar det? 40 000, vi har 70 000 kvar, så jag hoppas vi åt en stor, vi ska en stor spoiler jävel, det är vad vi ska ha. Alltså det är ingen snack om, saker liksom. Okej, den ser nice. Hur, auto-show är det inte, då är det upgrades, då går vi in hit och, är det custom upgrade, eller är det typ Forza Vista? Vart är det man, här då,
Add to favorites gör vi framförallt, men view klarar ju här och sen så... Eller vart... Ja, jag hittar ju 0% här i menyn, jag har kört Forza länge som helst. Det är väl... Ja, men vad händer nu? Nej, jag vet inte vad jag gör. Upgrade, jag tror det är upgrade, så måste vara det. Custom upgrade, för det här... Okej, engine, platform and handling, drivetrain, här ass. Aaron appearance, då kör vi spoiler då. Den finns. Den finns, den skits. Och den här var inte jättenice, den här dock. Det här händer hörni. Det här händer alltså. Okej, då har vi det. Och conversion, Titan Rims fälgarna ser bra ut, allt annat ser bra ut. Det är bara att ta och installera den här setupen. 200, kostar 200 spänn då. Nice. Då har vi på feta spoiler på den bilen. Nu tar vi ut och testar. Vi såg ju lite den såg ut över lite i det vilda. Den såg ju lite busig ut alltså. Så bara klicka den här på mig nästan. Sådär. Då kör vi. Men vad coolt att det fanns bodykit presets. Det visste inte jag. Så att då är jag så typ så här. Då fick vi med spoiler på schyssta fällor liksom. Det är inte riktigt vad vi är ute efter. Men oh my god, jag är taggad. Vi kör. Åh oh, jäklar. Åh oh, nej, sluta. Åh oh, jäklar. Vad hände Maxet? Vad är det här för mördarbil? Hur snabb är den? Vad kom... Åh oh, jäklar. Det här är... Det här är grejer hörni, vi är uppe i 300, 3, 2, 1, bam, 300. Åh jäklar, den bara slutar inte. Den bara fortsätter. Vad hände? Jäklar vad snabb den här bilen är. Vad kul, eller skit, den har axet också, axet är så sjukt. Vi har en Lamborghini med vänner. Vi har en mördad Lamborghini och jag är så glad. Det här är så nice, det här är så nice alltså. Det blir inte bättre än den här coola mördad Lamborghini vi har. Jäklar, den är skitsnabb verkligen. Vad soft, vi tar och testar ett race eller något. Vad har vi här då? Exhibition, 8, nej. Nej, inget sånt. Här, circuit race. Vi kör den. Vi drar lite så kör den. Jag är ju taggad, det här är grejen. Och vi har en XP-bräda eller någonting grönt här framåt, vi kan ta. Vilket är det gröna som är fast travel va? Jo, fast travel är typ det bästa. Det är typ det man vill ha. Ja, det var fast travel board, nice. Soft. Alltså vilka grejer den här bilen har ni. Den här bilen är insane. Oj jäklar, där pajar vi din suit. Jag är ledsen som bara. Den blev manglad. Stackars bara, den blev manglad. Jag manglar ju alla bilar. Jag är ju manglad på Lambo redan alltså. Okej. Vi kör den här hörni. Eller inte. Eller visst. Vi bara gjorde inte en sväng om. Ja, som det kan gå. Exhibition. Three bridge circuit, hypercar, det är en hypercar, det är en supercar. Jag tror en hypercar va? Ja det är det. Åh vad den är snygg. Alltså den är så snygg. Vi har en Lambo. Vi har vår egen Aventador. Alltså det är så sjukt att vi har det riktigt. Det är så nice. Okej, okay. Då kör vi. Gud vilken fin dag ute också. Det är bara sol och allting, det är soft. Åh jäklar vilka bilar vi möter. Så några galna rackar, en McLaren som står bredvid oss va? Eller en Lycan har vi kanske. Då kör vi start race väl, vi kör. Uff, Gatti, vad är det för bilklass? Vad är det där regera? Oh my god, vad händer? Vad är det för bilar vi tävlar mot nu? Nu har vi kommit upp bland de stora pojkarna. Det här är ju, det här borde ju få rätt många va? Ja, det var en regera, det var en 1-1 och tjentorna, och Ferrari. Uff, farliga bilar ni. Tufft alltså. Inte något man gärna muckar med liksom. Men alltså framförallt jättekola bilar. Jag har en nice Lamborghini. Bilen är så sjukt snabb. Utan snack om saken så klart vi kommer etta liksom. Jättesnabb Lambo. Alltså så galet snabb. Riktigt fin bil. Sjukt nöjd, men det kostar 300 000. 400 allt som allt kanske. Ja, snabbt. Hoppas vi får nog med fans också. Jag är osäker på hur mycket fans vi kommer få. Grymt av rewards. Fick 7000, det är okej. Vi kommer ju tjäna upp den bilen snabbt liksom. Alla pengar vi kommer få från när vi kör race, men så det är ingen fara inte. 6000 XP, nice, snart över 12. Och sen, hur är det för mycket för... Åh, vi fick bra med fans. Kolla, vi snart alltså, snart kan vi öppna för finalen. Snart kan vi göra den, 200 000 bara, vi har 187 nu. Det är 88. Det är nice, det är nice. Hur som helst, tack så jättemycket för att du tittade på avsnittet. Glöm inte att trycka like på den här. Så syns nästa, Ryzen 3.